Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Vi ska lösa uppgifterna i matte 2-böckerna, Holmströms. Handlar om linjära och exponentiella modeller. Men innan jag ska börja lösa dem så skulle vi rätta bara. Linjära modeller är hela tiden med den här i är lika med kx plus m. Eller om man skriver på andra sätt så f av x är lika med kx plus m. Den här k är hela tiden handlar om lutning eller förändring. Och det är inte procentuellt. Okay? När vi pratar inte om procent här. Det är motsatsen till den här. I är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Eller f av x är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Och den här a där, a är det här tiden förändringsfaktor. Och då pratar vi, när vi pratar om förändringsfaktor, då pratar vi om procentuella förändringar. Okej? Okay? Då ska vi titta på det första nu då. En motorcykel kostar 70 000 från början. Bestäm den funktion som visar motorcykelns värde i kronor som en funktion av tiden x i år. Då värdet varje år ökar med 5%. Det betyder att vi har förändringsfaktor här. Vi pratar om förändring. Så när vi pratar om förändringsfaktor, då pratar vi om exponentiell funktion. Så i är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Vad blir det c då? Och c är den som från början, ursprungsvärde 70 000. Vad blir det a då? A är ju, den ökar med 5%. Det betyder från 100% den ökar med 5%. 1,05. Så har vi i är lika med 70 000 multiplicerar med 1,05 upphöjt till x. X vilket år som helst. Okej, okay. B ökar med 5 000. Ser ni att det är bara pengar. Den ökar med specifika summa varje år. Så det betyder att vi har i är lika med kx plus m. Det blev linjära. I skillnad på den där exponentiella. Så har vi i. Aha. Vi måste se först. Vad är m? Vad är ju? M är ursprungsvärde. Så har vi 70 000. Och sen vi har k. Förändringen i pengar. Där har vi 5 000. Så har vi i är lika med. Den ökar. Det betyder den här är positiv. K är positiv. Så har vi 5 000. X. Och därav 70 000. Så. Ja, några motorcykel ökar sitt värde. Och C, nu det minskar med 10%. Så har vi C vet vi redan. Så har vi A är från 100% till minskar med 10%. Det måste vara 0,90. Okay. Så det minskar med 10%. Så har vi i är lika med c, detsamma, 70 000. Multiplicerar med 0,90 upphöjt till x. Och det då, det minskar med 15 000. Det betyder vår k är den här gången är negativ 15 000. Så vår i är lika med negativ 15 000 x. Och därmed 70 000. Så,